God kväll, bästa deltagare. Klockan är väl ungefär 17.00 om alla har ställt om till vintertid. Vi kommer ikväll att diskutera ägarskiften här från studion i Jakobstad. Och innan vi går vidare så ska jag berätta att den här sändningen bandas. Har ni inte haft möjlighet att titta live idag så kan ni göra det senare också. På plats här i studion från Concordia Jakobstad så finns förutom jag själv, jag är Kari Myllymäki, jobbar här på Concordia, så har jag mina kollegor här. Stefan Malm, Dynamo Närpes. Och Kjell Nydahl från Vasekibas. Vi kommer då att vara här tillsammans med er cirka en timme. Gå igenom lite frågor kring ägarskiften. Vi ska gå över till kvällens tema, men först lite info om bakgrunden varför vi är här ikväll. Vi ska alltså prata om en minneslista för företagsaffärer. Ägarskiften är någonting som vi Österbottniska utvecklingsbolag har jobbat med länge. När vi säger Österbottniska utvecklingsbolag så vi är fyra som jobbar med de här frågorna. Concordia i Jakobstadsregionen, vi har Vasek i Vasaregionen. Dynamo Närpes sköter sitt område och Kristinestads näringslivscentral sköter sitt område. Men vi jobbar tillsammans med de här ägarskiftesfrågorna, vi har gjort det redan i många år. Det har visat sig vara ett bra koncept för företagsaffärer och ägarskiften sker över hela Österbotten så att alla har info om vad som är på gång. Just nu jobbar vi specifikt med att framförallt kanske aktivera potentiella köpare. Vi har många företag till salu, men vi har inte riktigt lika många som är intresserade av att köpa. Så därför är det här en av de punkter vi jobbar med specifikt. Säljarna behöver många gånger hjälp för att få sitt företag i försäljningsskick. Gärna hoppas vi att ni kommer i god tid med de här frågorna. Ibland så går det inte så, men vi hjälper så gott vi kan och kvällens tema kan också appliceras på en säljare. Sen har vi i Österbotten många företagare som inte använder sig av digitala kanaler. Då vi ser att mycket av den information som berör ägarskiftesfrågor idag nästan enbart finns på de här digitala kanalerna, så har vi valt att försöka plocka fram den därifrån och tillhandahålla den också, till exempel genom individuell rådgivning. Vi har många aktörer i Österbotten som jobbar med ägarskiften och här så vill vi lite vara en spindel i nätet som för samman parter som jobbar med de här frågorna så att kunderna helt enkelt ska få så god service som möjligt. Sen så finns det idag nationellt sett en brist på svenskspråkig information kring ägarskiften. Där tycker vi att vi har en roll att få plocka fram den informationen till våra kunder som i huvudsak är svenskspråkiga. Jag sa tidigare att vi jobbar mycket med individuell rådgivning, men vi jobbar också med att testa nya metoder. Vad vi nu just har på gång, förutom webbinarier då bland annat, är att vi vill testa podcasts. Hur funkar de för våra kunder? Hittar de sin publik? Så håll ögon och öron öppna, här kommer att publiceras podcasts så småningom här under vintern kring ägarskiften. Ikväll kommer vi att fokusera på den här andra punkten på den här sliden. En enkel modell för due diligence, vi har kallat det för en minneslista vid företagsaffärer.
för att helt enkelt försöka ha ett svenskt uttryck för detta. Det kommer vi att se på ikväll. Vi har många företag till försäljning offentligt. Och det försöker vi också lyfta fram så att så många som möjligt hittar de företagen. Vi jobbar på ett informationspaket för nyföretagarcentralerna, bankerna, bokföringsbyråerna. Om man vill så kan man få ett paket från oss som kan ges åt en part i ett ägarskifte. På den här vägen med att jobba med de här sakerna så försöker vi på något sätt lägga grunden för att det finns en gemensam vägkarta för ägarskiften i Österbotten. Eftersom alla utvecklingsbolag är med här så har vi ganska bra pejl på vad en och var gör och vem som är bra på vilka saker, och vi försöker då inom vår grupp sprida de här best practices så gott vi kan. Nu just så görs det här jobbet inom ramen för ett projekt som finansieras till 100% av NTM-centralen. Det är vi väldigt tacksamma för. Nu jobbar vi i den här konstellationen fram till sista maj 2023. Och sen ser vi då hur jobbet fortsätter. Men vi är vana att jobba tillsammans och kommer att fortsätta med det också efter att maj har passerat. Det här är lite kort om varför vi är här. Och som sagt, ikväll ska vi då prata om den här minneslistan för köpare som också funkar bra för säljare. Så jag tror jag att Stefan så får då dra vidare i programmet här. Ja, tusen tack Karin. Jo, den här processen att köpa ett företag så består ju av många delar. Och vi har försökt att också göra en sån här processbeskrivning av det här, att hur det går till när man köper ett företag. Vi har ju en sån här förberedelsefas där man definierar de här kriterierna för företagsköpet och vad man ska köpa. Vi har ju också förstås då i den här förberedelsefasen också en insamling och analys av det här företagets information som är på kommande. Och nu, förstås efter att man gjort de här förberedelserna så hoppar vi över till ett sånt här nästa process med kontakt och möte mellan de här parterna. Då är det att man gör och tar om kontakt och gör det här sekretessavtalet. Och så har vi fyran idag då, den här företagsgranskningen som vi ska ta och titta på idag, den här minneslistan dit det hör. Och så har vi förstås den här värderingen av köpeobjektet som kommer i den här sista mellanfasen. Och så förstås den här sista fasen som vi kallar för den här genomförandefasen. Där så börjar man ju då förhandla om det här företagsköpet. Man har också ett utkast, ett köpebrev och tillhörande avtal och går igenom det. Och underskrift, verkställande av köpet samt kommunikation av det här både till samarbetspartner och den egna personalen. Och så förstås det här efterarbetet med bland annat beskattning och hur det påverkar och så vidare. Och idag så ska vi nämligen då rikta in oss på den här fyran och med ett gemensamt råd under den hela här processen, så att använd alltid sakkunnig hjälp. Det finns att få. Stefan, om du ser på de här 9 olika punkterna här nu, vilken av dem tycker du som de här tänkta köpkandidaterna som lägga mer energi på, som inte man tar riktigt i beaktande som man skulle borde göra idag? Jag tycker att det går ganska snabbt från början att definiera vad man är ute efter, men sen just det här att man vet vad man får då man köper företaget, och just som det här minneslistan idag, så det är nog bra att vi brukar ju ibland känna här lite också när vi köper bilar, så ska vi ha en definition av dragkrok och däck och alla speglar och allting ska vi veta, men oftast i ett företag så kan det gå väldigt fort och man konstaterar där att okej, blir det på det här viset. Så jag tycker det här fyran är ypperligt område att titta lite mer på då man ska göra ett sånt här företagsköp. Där sa du någonting också, det går fort i vissa fall. Och jag brukar säga som så att då det går fort, då säljaren ska sälja fort och hastigt. Dra öronen åt er. Ja. Ja, kontrollera vad ni köper. Ja. Och vi ska närmare gå in på henne senare idag. Ja. Okej, då kommer vi till minneslistan för företagsaffärer.
Och den här har vi nu gjort tack vare att vi har möjlighet att ha ett projekt. Och som Kari sa här tidigare, och det är ju så att med den erfarenhet som vi har nu det här, inom de här berörda utvecklingsbolagen, så har vi kommit fram till att vi skulle vilja hjälpa alla de som tänker köpa ett företag nu till få en sån här liten franska streck vad man ska speciellt se över. Och här har vi nu sammanställt en sån lista och nu ska vi successivt börja gå igenom den. Jag ska säga Kjell innan du slänger dig i kast med det här att den här listan, ni behöver inte skriva upp det som ni ser här på de här sliderna, den här listan, arbetshäftet kanske vi ska kalla den, så finns att laddas ner från utvecklingsbolagens hemsidor. Det ser lite annorlunda ut än i den här presentationen, men samma saker finns där. Mm. Varsågod Kjell. Ja. Okej, då börjar vi med första grejen här. Företagets grunduppgifter. Sen är då det här företagsnamn, adress, FO-nummer som är ju väldigt väsentligt där. Att man går in och kontrollerar i berörda register att allting är som det ska. Med, man går in på YTJ och handelsregister och ser att hur det ligger till där. Företagets historia kortfattat. Hur har man sett ut tidigare? Att hur har man gått brand, dåligt brand? Vad hörs på fältet helt enkelt? Att tjuvlyssna hos sådana personer som kan ha mera info om företaget i fråga. Samla in så mycket som möjligt för att kunna göra det här rätta besluten. Sen då handelsregisterutdrag. Se och lusläs vad som står där. Det kan ju hända bolaget i fråga har startat sin verksamhet för 30-40 år sedan. Är den up to date idag? Vem har rätt att teckna företagets namn etc. Så bortåt. Har man gjort alla behövliga ändringar? Och så bortåt. Bolagsordning då, eller bolagsavtal. Hur är det verkligt där? Vad står det där? Och sen är ju också beroende då att om det är då personbolag så ska man noggrant gå och se igenom det där, allt det här finstilta. Och likadant då vi kommer till aktiebolag så har vi det aktieägaravtal. Och då är ju nog om man har då ett aktieägaravtal och ett AB och är då mer än en person så rådgör vi nog att ett aktieägaravtal ska finnas. För då ska man skriva det då man är riktigt överens med varandra om vi uttrycker det så och är på god fot. Och sen då i så här kinkiga tillfällen så tar man fram det och ser vad man har skrivit. Då uppstår sån här diskussioner vid kaffebordet gemensamt mellan de här ägarna. Beskrivning då sen också av organisation och styrelser. Är det up to date i olika ställen och inlämna? Vem sitter i styrelsen till exempel? Är det ägarna? Är det tjocka släktet? Eller är det något som medför också något extern tillskott till ägarna och kan komplettera i styrelsen där, om det då är en styrelse? Sen har vi då styrelse och bolags stämmoprotokoll för de senaste 2 åren. Där vet vi också i mindre företag så är ju bokföringsbyråerna vanligtvis ganska behjälpliga med sådana saker. Men normalt då är lite större och mikrobolag så nu är ju där att man måste ju ha en aktiv styrelse. Och det betyder ju att det ska protokollföras och allting göras på rätt sätt. Se vad som har blivit beslutat där helt enkelt. Så är det. Att det inte är någonting otrevliga saker som en vacker dag kan dyka upp. Aktieägarregister. Vem är ägare till de här aktierna om det är ett aktiebolag? Är det då Kalle eller Pelle eller vem är det riktigt som exempel? Och sen kommer vi till det här aktieägaravtalet som jag var lite inne på tidigare här. Så där kan man ju reglera allt i bolaget. Jag tar nu som exempel då en sån grej att om man inom då ägarkretsen bestämmer till exempel att större investeringar än 10 000 så kan det finnas ett styrelse
beslut på helt enkelt från styrelsen. Det ska tas upp. Bara som en grej till exempel. Vad händer om en aktionär vill sluta? Eller vill gå i pension? Vad händer med aktierna? Vem har då rätt till lösa in det och till vilket värde? Är det marknadsvärde eller matematiska värde på en aktie? Eller vad är det som exempel? Sen då är det fråga om försäljning av aktier, ägoandelar eller affärsverksamhet. Och det där är ju det där många gånger av erfarenhet kan man ju säga att de kommer in någon och så säger personen i fråga, ska köpa ett företag. Men många gånger vet de inte om de ska köpa affärsverksamheten eller om de ska köpa aktierna. Men det klarar vi nog ut och ganska hastigt senare. Hur är det till aktieägaravtalet? Är ju en av de här viktiga punkterna, särskilt då förstås om man är, eller när man är flera aktieägare. Om jag då är en köpare och jag tycker att det här aktieägaravtalet, eller för det första, binder det mig om jag köper ett företag? Ett aktieägaravtal så är inget officiellt papper, utan det är ett papper mellan de gamla aktionärerna. Och om jag kommer in som ny så måste jag skriva under detsamma. Ja, om du blir ensam ägare så i princip så skriver du ett nytt då med dig själv. Ja. Men har du två med dig så ni är tre totalt, så då skriver ni tillsammans ett nytt aktieägaravtal. Och man kan säkert förhandla om ett aktieägaravtal i samband med en företagsaffär också. Ja, om någon av gamla ägarna är så kan man skriva om det, men det betyder att alla ska vara då godkännade och undertecknade. Ja. Då går vi vidare och ser lite på vilka intressanta punkter hittar vi som berör egendomen. Som finns oftast då på aktiva sidan i balansräkningen. Sammandrag över de fastigheter som företaget äger är bra att ha i ett sånt här material. Närmare uppgifter om fastigheterna. Lagfarter, gravationsbevis, byggnadernas planritningar och också situationsplan kan vara bra att ha. Sen då får man, om inte ägaren vet om det, så går det att få reda på framförallt från kommunen att finns det återstående byggrätt på tomten, eller har man redan använt sig av all byggrätt. Det här kan vara viktigt med tanke på eventuella kommande investeringsplaner. Punkt 5 är väl kanske en av de mest centrala här. Anläggningstillgångarna, maskiner och utrustning. Och det som är inom parentesen där är allting kurant. Har man då, för det första, har man rätt typ av tillgångar för den här verksamheten? Har man för mycket tillgångar? Eller hur ser det ut? Och är de uppdaterade enligt moderna behov? Har man investerat så att säga kontinuerligt, eller finns där till exempel en investeringsskuld som man hamnar att ta sig an efter en företagsaffär? Finns det tillgångar i verksamheten som inte egentligen behövs för den här kärnverksamheten? Det kan vara stugor i Lappland eller lägenheter. Eller någonting motsvarande som helt enkelt av andra orsaker än av verksamheten betingade finns kvar i balansen. De kanske behöver städas bort innan en företagsaffär. Finns det leasingavtal och betalningsavtal för egendomen som man behöver se på? Eventuella registreringsdokument för egendomen. Det kan vara till exempel maskiner som har registrerats för att få längre garantier. Det kan vara fordonsregister, utdrag och så vidare. Sen har vi då punkt 9, lager. Vad har man i lagren och hur pass kurant är detta som finns i lagret?
Och om man värderar, har man så att säga fortfarande varor i lager från 2010 som man har till fullt värde, eller har man värderat ner den? I vissa företagsaffärer så kan just den här punkt 9 vara den allra viktigaste med tanke på affärens omfattningar. Där finns egentligen inte annat än lager som man är intresserad av. Patent, varumärken, andra eventuella immateriella rättigheter som företaget äger. Kan man få en lista på dessa? Sen då punkt 11, så här kanske blir mer och mer intressant det här med webbsidorna, social media, olika konton på den och framförallt då alla de människor som följer med de här kontona. Att vilka av de här följer med i affären kan ha stor betydelse för en företagsaffär om till exempel ett Instagram-konto med 300 000 följare hör med i affären. Och hör det inte så kanske minskar på intresset att köpa företaget. Har man då fått offentliga stöd för anskaffningar under de senaste åren, så den sak som man som köpare gärna ska försöka hitta information om eller fråga efter information om, för att det kan då påverka möjligheten till att få stöd framledes. Sen då den här sista punkten här, att finns det då bindande beställningar på till exempel anläggningstillgångar som har ingått men ännu inte syns i balansräkningen. Att man har helt enkelt gjort en beställning men ingen leverans har skett. Sådant kan finnas som man behöver få information om. Och här vill vi nog kanske lyfta fram det här med att använda sakkunniga vid värdering av, om man sen går till nästa steg att värdera någonting, att fastigheter, maskiner och utrustning, det finns idag mycket kompetens kring värdering av det här, så att använd er av den kompetensen gärna. Hur ser du, Kari, på det nu i de här casen vi har haft hittills, att vad är oftast de saker där man som köpare och säljare har lite olika åsikter om priset, på vad det är värt? Vad är din erfarenhet? Kanske just när det gäller maskiner och förstås fastigheterna, maskinerna och lagret. Där har vi det här traditionellt, det här där man kan ha lite olika uppfattningar. Men där hjälper ju väldigt bra om man har just sakkunniga som hjälper till med det här. Så man får något dokument att ta fasta på. En opartisk sakkunnig så att säga. Sen vad som kommer att komma som inte vet ännu, så är just det här värdet av social media-konton till exempel. Det vet vi inte ännu riktigt på. Exakt. Och goodwillen kommer oftast också med det här varumärket. Ja, så fortsätter vi med personal. Man brukar ju säga många gånger att egentligen så är det kanske oftast i ett företag personalen är ett av det viktigaste man har. Man kan lägga naturligtvis vem som finns anställd där. Det kan finnas olika former av personal. Det kan finnas de som direkta arbetstagare och ägare och direktörer och nyckelpersoner. De är oftast grupperade i sin tur också då enligt olika avtal som styr dessa. Det är också på det viset det här att har man också en direktör eller en arbetstagare, så har oftast också olika möjligheter att få förmåner. Och till exempel för ägarna kan ju till exempel i det här fallet bara lyfta dividender, och kanske på det viset ser man inte heller som en lönekostnad på det viset. Så egentligen kommer vi fram till att de här olika avtalen som finns ingångna med olika grupper inom företaget, arbetsavtal som kan vara traditionella enligt kollektiva avtal eller direktörsavtal som kan vara fritt nedsatta på ett papper om man har rättighet och skyldighet, så det här är nog ett av de viktigaste vi vet också när man går in i ett företag och vet att, liksom, att vem finns med och på vilka villkor.
Sen så hör det också till att i de flesta företag så inträffar det någon form av arbetsolyckor och sjukfrånvaro. Gärna ta uppgifter om det här, att vad har man för sjukfrånvaroprocent och de arbetsolyckor som har inträffat de senaste åren, har man gjort åtgärder mot det här så att det inte kan upprepas. Finns det andra arbetarskyddsärenden på gång? Finns det exempel olika myndigheter som granskar att arbetsskyddet och säkerheten är i skick? Finns det där granskningsrapporter som är på det viset inte heller åtgärdade? Och så förstås det här styrelsens arvoden som i sin tur också har en påverkan. Det gäller att vi får en kostnad, att vi också har någon som jobbar med högsta ledningen där och de har också där i sin tur ett visst pris på sin insats i det här styrelsearbetet. Så det här också är kartlagt att man kommer vidare i den här potentiella köpet. Sen så fortsätter vi. Uppsägningar och uppsagda de senaste två åren samt orsaker till dessa. Alltså finns det någonting form av någonting vi bör det här känna till? Kan det vara någonting med marknader och så vidare? Av produktionstekniska skäl och så vidare, ekonomiska skäl? Har man genomfört samarbetsförhandlingar, omställningsförhandlingar som det heter nu under de senaste tre åren och varför? Det är också bra att känna till när man ska gå in i en sån här process. Sen finns det alltid ett stort intresse gällande personal att ha någon form av pågående rättsprocesser gällande dessa olika grupper. Att det här finns det i så fall någonting som man bör känna till eller någonting som har ens startats och pågår. Och förstås ett företag så köper man aldrig i en viss läge utan det är en fullt pågående process då man kommer in här så finns det här någon form av rekryteringsprocess som är på gång och hur gör man med den i det här skedet. Sen så är det alla de här lagstadgade pensionsavgifterna, att finns de att betala också till pensionsförsäkringsbolaget som man har ett intyg på att det här är omskött. Och sen finns det förstås alltid en grupp personer också som är kanske på föräldraledigt eller långtidssjuklediga så finns det också sådana som tillhör den här gruppen och att man också känner till det här inom den här resurseringen i sin tur. Så man kan också räkna med det här ifall man gör en eventuell företagsaffär. Sen så är det ju en trend idag som vi märker allt mera. Att det här företagsköp som sådant, det här kan finnas många olika orsaker men faktiskt den arbetskraftsbristen som råder för tillfället så har blivit allt vanligare att man köper ett företag med resurser och förstås man köper ett företag med resurser så får man arbetskraft så därför är det också väldigt viktigt att man har en koll på åldersstrukturen och vilka nyckelpersoner som följer med. Mm. Låter bra, Stefan. Men här nu, om vi sen säger det här med åldersstrukturen. Vi vet ju att i många av företagsaffärerna så är ju då att om det är ett aktiebolag så kan det vända den äldre ägaren i bolaget i fråga. Väldigt ofta bara lyfter ut dividender. Mm. Och det betyder att vi skulle måste göra en lönekorrigering och för att få det rätta resultatet då vi kommer till en värdering med mera. Ja. Och hur ofta stöter du på sådana här grejer? Ganska ofta när man börjar gå igenom de här olika dokumenten så vill man konstatera liksom att det här antalet personer som finns anställda här och i förhållande till lönekostnader kanske inte stämmer riktigt överens. Så det är nog senast då man ska börja faktiskt och se igenom att okej, att så här många om man vill gruppera blue collar, white collar, ledningsstyrelse och så vidare, är nog senast man ska liksom börja ta och fundera genom det här att kan de här stämma. För att det är precis som Kjell säger att man kan ha flera nyckelpersoner som har varit där i princip av väldigt goda orsaker och jobbat väldigt intensivt men haft en väldigt minimal lön. Och sen när man köper och ska den här samma arbetsinsatsen så är det en person i en väldigt hög ledande ställning som ska ha en lön och det belastar direkt företagets resultat och vi ska göra det här. Beräkningen av lönsamhet. Ja. Och så kan det vara mitt emot också. Det kan vara någons barn som får en full lön och inte sätter en enda dag där i företaget ifrån. Så kan det gå. Ja. Yes. Okej, då kommer vi till kommersiellt material. Då är ju det här, kunden är ju det viktigaste om man köper ett företag i fråga. Och då är ju då, vilka är de här viktigaste kunderna då? Har man det på klart, vad är deras omsättning av totala omsättningen? Så är det ju helt enkelt. Och
Nu är ju också det där då att vilka är de här avtalen som man kan bibehålla de här viktigaste kunderna? Finns det någonting då som man med säkerhet vet att det förblir en kund om 1 år, 2 år, 3 år framöver? Vad är de grejerna? Sammandrag då också av viktiga nya kunder samt viktiga gamla kunder som företaget förlorar. Det kan ju hända att de nya ägarna till företagen i fråga ser med väldigt nya ögon på och ser möjligheter att hitta en ny marknad kanske som den äldre ägaren inte kanske har orkat med alla gånger, inte ville ta sig annars bortåt. Men sen också är de här gamla kunderna som företaget har förlorat, att vad har det berott på? Har varit företaget misskött sig på något sätt eller har det kommit något personkemi eller vad har stött på den gången? Och sen är det också att det kan ju hända att det är många gamla kunder som har specialvillkor sen 70-talets början, tänker nästan sig. Och det betyder ju också att de har ju en särställning, men det kan ju hända då att de har en årsrabatt på 2% extra som inte alla andra har. Uppgifter om befintliga återförsäljare. Vad finns det? Vilka avtal finns med dem? Vad är uppsägningstider med mera? Hur är det utformat? Är det enligt provision eller på vilket sätt? Är det en fast månadslön eller hur är det? Och sen är också de här prislistorna då för produkter och tjänster. Det där är ju också specifikt om det är producerande företag, tjänsteföretag och så bortåt. Marknadsföringsmaterial. Det kan ju hända också att det är så att man är så lycklig lotta så man har en 3-4 kunder som ringer dagligen eller veckovis till en och bara säger hur mycket de vill ha. Man behöver inte ha något marknadsföringsmaterial, för kunderna river produkterna ur händerna. Det kan vara så lyckligt lotta, men då kan det vara andra sidan att man får lägga manken till och försöka via sociala medier, ha webbsidor, ha utskick, allting som är då skräddarsydd just för några olika kundsegment. Så det där är ju från fall till fall lite. Försäljnings- och marknadsföringsavtal. Hur ser dessa ut? Helt klart, gå igenom det noggrant. Sen har vi också det här sammandrag av de här kundreklamationer de senaste åren. Har det funnits någonting? Är de dokumenterade? Kan vi få fram dem inte om de är dokumenterade? Och på vilket sätt måste vi fråga då de som sitter på ekonomiavdelningen noggrannare? Har en extra kaffediskussion med dem om de minns någonting? Har det varit någonting? Och så bort. Men i många fall så är ju så att man har definierat de här reklamationerna. Man har vad det har kostat och allting, hur mycket tid det har tagit. Så man vet vad alla reklamationer kostar helt enkelt. Sen då går vi till de här 3 viktigaste konkurrenterna. Finns det verkligen? Eller är man ensam på marknaden? Men det brukar vara så att är man ensam på marknaden så klackar det 20 på nästa månad. Så man får hålla sig inte länge ensam där om man har någon bankprodukt och kan ta ett bra pris för den i fråga. Så är det ju bara. Men man kan lägga, vad är deras för- och nackdelar? En liten SWOT-analys helt enkelt. Företagshemligheter. Är det då hemligt bakrecept, man har bageri, hemliga sådana grejer? Är det något produktinnehåll, tillverkningsprocesser som man har något på? Eller vad kan det vara? Man tar reda på de här olika grejerna. Sen kommer vi då också lite mera på de här var- och tjänsteleverantörerna. Vilka befintliga avtal finns det där? Eller finns det någonting alls? Och gå riktigt igenom det. Det kan ju hända att de här varuleverantörerna, så kan det vara vissa som har att du får en årsrabatt och du kommer upp till en viss summa där. Men om inte man läser då riktigt noggrant så vet man inte att när uppnår man den här gränsen. I mera av de här företagen som är lite längre på vägen, om jag får uttrycka det så, som har då
att de har sina kunder som har krävt olika ISO-system och med 9000 eller vad det är. Och så bort och de har lin gått genom allt på rätt plats och lagt på rätt ställe. Olika miljöcertifikat och dylika certifikat. Då måste man ändå säga att vilka är dessa och är de uppgraderade, är de i kraft och så bort då. Sen är också det här affärsplanen och strategier för företaget bra då. Ska vi säga styrelsen upp det då hela tiden och har årlig ny strategi beroende på marknader och lägen. Om vi tänker nu då att vad gör till exempel med det här Ukraina-kriget? Har det förändrat vår verksamhet eller har det kommit några nya sätt vi måste jobba på för att kunna fortsätta som företag? Sen har vi då de här framtida identifierade förändringar i lagstiftning eller teknik. Som påverkar företagets verksamhet. Vi vet ju alla här nu i Europa att 2035 så är det tanken att man ska sluta då med bensin- och dieseldrivna bilar. Är det någonting då som motsvarar inom vårt förekommande företag då som påverkas av någon lagstiftning som exempel? Kort beskrivning då, tillverkningsprocess för företagets produkter och tjänster. Vad är det och hur går det till helt enkelt? Och sen har vi då de här produktionskapacitet och användningsgrad. Med de här elpriserna idag kan vi styra det till exempel vi laddar roboten klockan 10 på kvällen och kör med billig el till klockan 6 på morgonen eller hur gör vi som exempel? De kunder givna då i kraftvarande offerter. Hur länge har vi gett de här offerterna? Är det då en vecka, två veckor, två månader eller är det till årets slut och vi får bita i sura äpplen och råmaterialen stiger till exempel. Och nu sen då så är det att utredning då också över alla forsknings- och utvecklingsprojekt som företaget drivit eller medverkat i. Vad är det? Vilka utvecklingsprojekt har man? Vilka nya produkter har man tagit fram? Vilka är på kommande som är halvfärdiga och så bort då, som inte kommer riktigt fram? Och det kan ju hända att man har testat två nya produkter men har inte riktigt blivit lycka ens. Och nu gör man en tredje gång och nu kan det hända att det blir en pangprodukt för man har finslipat den. Och sen då att vilka behövliga tillstånd behöver man för verksamheten? Är det då ett vanligt café? Har man köket till exempel då godkänd för mattillverkning med utsug med mera? Han har dubbla WC för herr och dam och så bortåt. Och vad finns det där? Och företagets underleverantörer. Har man då säkerställt sig att man har då en bara underleverantör på en viss produkt eller har man då? Man har alternativ B och C också där, som exempel. Ja, så där kortfattat. Det blev långt. Det blev långt. Ja. Mm. Men det här är en viktig punkt i hela den här listan. Kjell, det här är ganska digert. Särskilt den här punkten är ganska välfylld. Hur tycker du, har företag de här sakerna dokumenterade eller är det mest i så att säga i någons minne? Om vi säger mindre mikroföretag har normalt inte dokumenterade, men det finns oftast i anställdas, ska vi säga, datamaskiner, lite offerter, ISO-system, men så det går med samlade kraft att lägga på ett ställe. Mm. Ganska enkelt, men nu är som du säger, nu är över hälften av det som inte finns normalt i mikroföretag. Sen desto större företaget blir, desto mer har det ju förstås i kika. Så är det bara. Jag tror vi ska återkomma lite till det här följden av att det inte finns någonstans. Ja. Vi kan spara den diskussionen tills vi är där vid punkten kring avtal. Ja, vi går vidare. Ekonomi och finansiering. Och det här är ju förstås någonting som är ganska naturligt och kanske det som de flesta tänker på när man tänker att man ska granska ett företag lite närmare. Att nu ska vi se på bokslutet. Vi tycker att givetvis det är viktigt men det är en del av den här företagsgranskningen.
Idag så får man inte riktigt mycket ut av de här nya bokslutsversionerna som finns vid handelsregistret, särskilt inte om man vill se försäljning och sådant. Så att försöka alltid fråga efter de här fullständiga långa bokslutena. Då får man ut mera info än vad man hittar via de här andra kanalerna. Och det borde ju inte vara någonting märkvärdigt. En säljare ska ju givetvis prestera det här. Kolla då också, har man gjort förändringar i bokföringsprinciperna under de här senaste åren eller är de här boksluten jämförbara? Finns det budgeter, prognoser? Vilka antaganden gäller för de här budgeterna och prognoserna? Som idag till exempel så kan många budget vara i behov av revidering på grund av hur kostnaderna har skjutit i höjden. De som gjorde budget för 6 månader, 12 månader sen så kunde knappast förutse vad som skulle hända. Granskar ni ett företag som har säsongvariation i sin verksamhet så kan de här kassaflödesanalyserna vara ganska intressanta att få se. För där kan ju behovet av driftskapital variera ganska mycket över ett år. Så den biten kan vara intressant. Planerade investeringskostnader för pågående år samt kanske 1-2 år framåt. Framförallt för att då se att har man kört om sina investeringar regelbundet, finns en investeringsskuld. Har man redan beställt de här investeringarna som har funnits i planen eller var ligger de? Och andra sidan då, vilka betydande investeringar har man gjort under de här 3 senaste åren? Att finns där sånt som gör att vi kommer lättare igång med till exempel en utveckling av verksamheten? Vilka skulder har företaget? Vilka är de som man har skulder till? Har företaget beviljat lån? Och vilka avtal finns kring de här lånen? Både lånen och skulderna. Var är avtalen som hör till de här? Har företaget fått statliga stöd? Vilka är de? Varför man fått de? Hur ser försäljningsfordringarna ut? Är de kuranta? Eller har vi där ännu från 2011? Någonting som är upptaget till sitt fulla värde. Och vad finns det för övriga fordringar och skulder? Det här är någon sån här axplock från ekonomi och finansiering som vi har plockat med i vår lista här. Mm. Hur ser du, Karin, på det här när man tänker att det finns också många företag som har det här jättebråttom med sin dagliga verksamhet, att kopplar man oftast in en bok för revisor och så vidare, vad är din erfarenhet att det är ganska mycket som kanske en ensamföretagare hinner med? Ja, nu är det ju så att desto mindre företag så blir det oftare så att då blir det bokföraren som får prestera de här materialen då. Förstås kanske inte finns tillgängligt då planer, alltså planerade investeringar och så, en bokförare känner inte till dem, men åtminstone är de här som ska lagstadgat produceras så det är nog därifrån. Få ta hjälp av sakkunniga. Så är det. Ja. Yes, då har vi en hel del gällande de här avtalen. Och förstås de här viktigaste kundavtalen, de plockar man fram och ser där att vad finns det där lovat. Sen förstås gällande de här inköpsavtalen, att vad har man köpt in med för vilka villkor. Sen har man olika samarbetspartner och där finns det oftast det här samarbetsavtalet. Där man ju i sin tur det här måste gå igenom med alla de här andra parterna. Att okej, vilka olika villkor har vi med de här samarbetet och vad är vi skyldiga att göra eller inte göra. Sen det här underleverantörsavtalen, leverantörerna som man har i sin tur gjort, att vad kan man prestera, tänka sig med leverantörstider, kvalitet och så vidare. Frakt- och logistikavtal, där finns alltid en grund att fakturan kommer, att okej, varför kostar det så mycket med så här många lastpallar. Garantiavtal är oftast en jätteviktig
fråga kan bli jättemycket det här kostar ifall man inte har insett vad vi har gått med om. Där vi ger olika garantier som en tillverkare av en produkt. Sen det här hyresavtalet, där vi vill lyfta fram att där framförallt om man köper en verksamhet så har det ganska stor vikt i vad man i framtiden tänker göra, vad man tänker finnas. Finns det i det här avtalet insatt olika mekanismer för hyresjusteringar? Hur ser det ut med uppsägningstiden? Den här hyrestiden, har den liksom någon kontinuerligt och så vidare? Och har det betalats någon form av hyresgarantier? Och förstås det andra till den här fastigheterna hörande avtal. Där kan ingå då att man i princip kan vara ansvarig att göra vissa ändringar själv eller att hyresvärden står för det här. Sen så de här arbetsdagarna och alla inom företaget ska ha någon form av arbetsplatshälsovård. Så vem har vi det gjort med? Hur ser det ut i dagens läge? Sekretessavtal, vad har man fått yppa, vad har man fått göra, vad har man fått nämna i de här företaget sen tidigare? Hur mycket kan man liksom ämna och tala om utanför bolaget? Sen de här lånen, finansiering och garantier var vi in på lite här tidigare. Att de avtalen ska ju fram. Och förstås pensionsavtal, man har också, här kan också finnas olika frivilliga lösningar man har gjort. Och försäkringsavtal, det går man igenom med personalen, man har personalen också försäkrat på något vis. Där, att hur har man om det här avtalet och sen förstås det här informationssystemet som blir bara mer och mer viktigt. Att man har en klar strategi, att vem vet vad om vårt system och vad händer ifall det blir någon form av blackout och så vidare. Yes. Ja. En kort fråga. Det här Stefan, det här garantiavtalet, så det kan ju vara ganska så där utmanande för vissa företag. Ja, garantiavtal är en jätteviktig fråga, för nämligen att som tillverkare av en produkt så vill du oftast ge en form av garantitid, men där finns det många företagare som har upptäckt att till exempel den här garantitiden så köparen anser i sin tur att den här garantitiden så gäller först få dagen då han säljer det vidare åt en slutkund i Amerika, Kanada och så vidare. Så 1-3 så har det först trodde 1 år, men så säger köparen att men det har varit 2 år i vårt lager, alltså har den garantitid på 3 år. Mm. Så man ska vara synnerligen det här noga med garantiavtalen och säga att hur mycket är vi ansvariga för att vi levererar produkt. När börjar garantin, när avsluts den och gör man reklamationen? Bra. Okej, då går vi vidare till lite juridik och miljöaspekter. Då kommer vi till de här kända tvisterna. Och då är det kända tvister som vi vet om med personal, kunder, leverantörer, miljö och patent. Är det något sånt som är på gång helt enkelt? Och då är ju nog de här gamla ägarna som måste vara så ärliga och säga att vad det finns på bordet eller icke på bordet för den dagen. Vi har de här juridiska beslut och förlikningsavtal, vilka berör företaget. Det är ju väldigt vanligt att en österbottnisk företagare vill ju inte gå till någon domstol eller någon ställelse, utan han biter lite i det sura äpplet och så svider lite i bakfickan och så går det halva vägen var som exempel, eller om man nu ska säga. Så brukar ju oftast gå. Sen har vi det här tillstånden. Vilka berör företagets verksamhet? Tillståndspliktig verksamhet, miljötillstånd, musiktillstånd, valvera och dylik. Där är ju olika beroende på vilken verksamhet man bedriver. Eventuella försäkringsärenden då från de här 3 senaste åren. Är det någonting sånt som har kommit upp? Och då är ju nog enkelt via försäkringsbolaget får man ju nog de ganska bra de siffrorna. Så får man det klart. Och sen är då utredning över företagets miljörisker. Har man något sånt där så att till exempel då några oljor, några kylmedel som går i någon CNC, svarvar eller fräsar eller vad är det? Hur finns det med sådana grejer? Hur är det ordnat allting? Eller har man en gammal bensinstation som man tänker köpa som har varit där i 30 år? Vad finns i marken? Har företaget då beaktat principerna då för hållbar utveckling och på vilket sätt? Har man då idag att principer inom bolag, man kör enbart tåg? Giveaway-produkter så använder man sådana fina pennor som Kari har här till exempel. Eller vad gör man? Sen har vi då också de här GDPR-grejerna. Har man det fint ordnat på hemsidan med sina GDPR-saker hur man nu gör det? Och vad man samlar för uppgifter om olika och vem man ska ta kontakt med etc. Så är det bara.
Vad skrivs då om företagen på webben? Företagsbilden är viktigt om man konkurrerar om kunder och personal. Och där är ju det här brandet. Vilket brand har ni på allmänna marknaden det här företaget i fråga heter? Är det en god resumé eller vad är det? Så där. Här är jag kanske att säga, tror jag du har samma erfarenhet som jag, att de här frågorna hanteras oftast av någon samarbetspartner till företaget, juridik och miljöfrågor. Ja, så är det. Man har inte så ofta kompetens i huset. Nej, så är det nog. Så är det nog. Och det är nog som Stefan här och Karja sagt tidigare, man ska använda sakkunniga då det finns helt enkelt. Om det är en jurist som behövs så tar man in en jurist i fråga. Inte det något värre med det? Nå, men vi går vidare till försäkringar och informationssystem. Personalens försäkringar, vilka försäkringar finns? Vilka bolag har man försäkrat personalen i och hur ser de här försäkringsvillkoren ut? Vilka övriga försäkringar har man i företaget? Egendomsförsäkringar förstås har man kanske ansvarsförsäkringar, har man andra försäkringar som man har tagit för att säkerställa företagets verksamhet och ekonomi. Vad har man för datorer, telefoner, dataprogram i verksamheten och kanske ännu mer intressant är att hur är dataskyddet för det här ordnat? Har man samarbete med någon som ser till att det finns en säkerhet kring de här systemen? Telefoner till exempel, hur hanteras de i företaget och så vidare. Och sen också, var finns de här datasystemen? Har man säkerhetskopior? Har man server till exempel på en annan plats än var verksamheten bedrivs så att inte allting far i samma brasa så att säga? Har man tänkt på de här sakerna? Och intressant också är vilka de personerna som ansvarar för företagets informationssystem. Är det de människor i huset eller har man externa samarbetspartner som man jobbar med kring de här frågorna? Mm. Hur ser du då, Kari, på det här när vi tar om de här försäkringarna? Det finns ju många andra försäkringar idag och olika förmåner som man som arbetsgivare kan ha extra pensionsförsäkring. Och hur ska man tänka på det här som en potentiell köpare? Man märker att här finns mycket extra försäkringar taget åt arbetstagaren. Man får givetvis göra sin egen bedömning, men särskilt om vi tänker ett företag där till exempel nyckelpersonerna eller en grupp personer har haft förmåner utöver de lagstadgade, så tror jag nog att man, särskilt med tanke på dagens arbetsmarknadssituation, så kanske man nog gör ett förnuftigt val om man väljer att behålla de här extra förmånerna. Att man får ju då ta i beaktande att hur påverkar de företagets ekonomi, och det är inte alltid som man kan väldigt enkelt få ett svar på den frågan heller inte. För borttagna förmåner kan också leda till mindre arbetsmotivation. Så vidare. Mm. Ja. Yes. Ja, och så ska vi ta skatteärendena. Naturligtvis så finns det alltid någon form av skatte- och skatteärenden som sköts via deklarationer. Och därför har man gärna att man begär också de här själva deklarationsblanketten och bilagor så att man ser det här då elektroniskt och så vidare. Så att man också ser vad är underlag för de här beskattningsbesluten. Oftast då att man tittar också ett flertal år, att tre senaste räkenskapsperioderna är också bra. Sen naturligtvis så finns det jättebra verktyg, det här individuella skatteskulder, där man också kommer fram att vilka obetalda skatter finns det. Och i så fall om det finns obetalda skatter så kan man göra någon form av plan och så vidare, eller hur ska man göra vid en eventuell affär. Och så förstås eventuella förhandsbesked. Det finns även att företaget har gjort och även att vi har några funderingar här, eller att man har gjort där liksom olika
lösningar nu begående eller angående skatten, att man kan även anlita de här skattemyndigheterna för att få ett förhandsutlåtande. Sen ska man alltid beakta, finns det några andra då skatterisker som man har planerat och som man har här och som man också ska ta hjälp av de sakkunniga, att finns det här eventuellt någonting som senare kan uppenbara sig som en risk för oss som nya givare. Och så förstås de skattegranskningar eventuella som har blivit gjorda från de senaste tre åren, att man också får någon form av rapport över det här, att finns det och i så fall som det gjort, som det varit då, det är ett rent fall eller har det kommit någon form av det här sanktioner på det här och varför i så fall, så att det är någonting som får gå där från år till ett annat. Yes. Hur ofta, Stefan, om jag får fråga här nu, att då man börjar den här diskussionen med ett företagarköp, ägarskifte, att det kan nog vara något sånt här som är inkasso och sånt där. Hur ofta har du kommit på något sånt? Nej, jag tycker ganska fort då vi går igenom de här fordringarna som finns och så kommer det fram att man måste liksom ta fram allt vad som finns. Men sen är det ju bara att tyvärr så är det ju många som lever på hoppet för länge och har ju förstås, man kan ju idag sälja de här skulderna vidare och förstås med viss belopp. Men allt bör man ju gå igenom och man bör ju ha en plan att okej, påverka det här, kommer det med, ska det dras av i köpesumman och så vidare. Så man har en plan mellan säljaren och köparen att hur vi gör med som är ute. Kapital som man inte fått in. Bra, vi kom igenom ungefär vad vi hade tänkt. Och det ska vi väl kanske nog understryka här nu då, så att ingen går från detta webbinarie och tror någonting annat. Att den här listan är ju inte komplett. Den är ett exempel på saker man ska ta i beaktande när man granskar ett företag. Den är gjord lite ur köparens synvinkel, men den funkar lika bra som ett verktyg också för dig som planerar att sälja ditt företag. För de här frågorna kommer troligen att komma upp i tillämpliga former. Man måste ju alltid anpassa efter verksamheten. Sen kanske man fick bilden av att det här var någonting som bara berör tillverkande företag, eftersom en del punkter var sådana som kanske bäst passar på tillverkande företag. Men man får helt enkelt anpassa beroende på vilken typ av företag man granskar. Funkar också för tjänsteföretag, tillverkande företag av olika storlekar och så vidare. Nu undrar vi om det finns frågor kring vad vi har berättat här. Så gärna svarar vi enligt bästa förmåga på sådana. Yes. Vi som vill ställa frågor kan ju antingen göra det via chat eller så ställer man det, lägger på mikrofonen och ställer det direkt till Stefan, Kari eller Kjell. Men så länge ni tar emot till er deltagarna så kan ju jag fråga en liten sån här fråga. Att om jag nu inte har någonting som till pappers och jag är egenföretagare eller en liten firma, var ska man börja så att det inte blir övermäktigt? Jag skulle väl säga så att man måste skräddarsy det enligt företaget i fråga. Det är ju klart att inte kan man göra någon stor mapp och samla olika dokument för ett litet mikroföretag enmans, utan då måste man ju se helt enkelt, då har du ju inte personal om du är ensam. Det är ju många punkter som faller bort. Men nu är ju alltid det här med kunder, vilka som är viktigaste kunder och befintliga avtal. Så nu är en stor del av dessa frågor och punkter som är väldigt aktuellt och bra att ha. Så det är kortfattat svar. Och jag kan väl säga därtill också att särskilt det har du kunder och sådana som du har långvarig kontakt med haft och det är viktiga för din verksamhet, så få gärna skriftliga avtal med de här kunderna. För att en köpare, alltså nu pratar jag till en företagare som ska sälja, för en köpare så finns det inte annat än muntliga avtal, så är det alltid en faktor som ökar osäkerheten, risken. Och det här är ju då givetvis någonting som leder till att man är beredd att betala mindre för företaget, eftersom där finns mer osäkerhet.
Så är det. Mm. Och jag ska bara komplementera som en liten svar på din fråga. Att oftast så blir det ju köparens synvinkel att han vill gå djupare i vissa saker. Och vissa saker så tar han en risktagning. I så många affärer blir nog på det viset gjort att man har en liksom utgångsläge där köparen vill välja sina områden som han det här då vill gå djupare i. Och då måste man gå igenom det bättre om det finns färdiggjort. Så är det nog. Mera frågor? Tack. Det kom en kommentar om att om det här materialet finns att laddas ner. Jo, det finns att laddas ner på alla österbottniska utvecklingsbolags hemsidor. Jag kommer att lägga länk till de där nedladdningsbara sidorna sen i chatten och till allihopa. Sen är nog, om ni vågar fråga så har ni ju våra kontaktuppgifter på berörda utvecklingsbolag. Så är det att skicka mejl eller att ta i telefonen någon vacker dag. Så slår ni en signal om ni har. Inte är det något värre med det. Så är det bara. Ja, och vi tar inte betalt för våra tjänster. Så ni är alltid välkomna att höra av er. Och givetvis också, även om ni inte råkar befinna er i Österbotten, så är ni välkomna att ta kontakt. Vi kan serva till viss mån i alla fall. Det här är ett ämne som hela tiden blir mer och mer aktuellt. Vi har idag statistik på att ungefär var tredje företagare kommer att ge vidare stafettpinnen inom 2 till 5 år. Och vi har försökt tänka oss vad betyder detta i Österbotten och kommit till att ungefär 7000 företag väntar på ett ägarskifte inom de kommande 5 åren i Österbotten. Så det finns nog jobb så det räcker åt alla. Ja, och lite till. Och lite till. Så är det. Mm. Men om inte det var mera frågor så då ska jag, innan vi säger tack, så ska jag passa på att marknadsföra lite att vi har nästa webbinar redan inprickat. 8.11. Då ska vi prata om hur man kan finansiera en företagsaffär. Och då kommer vi att ha på plats representanter från bankvärlden och från Finvera. Och info om nästa webbinar så kommer ni att hitta på våra hemsidor, i nyhetsbrev, social media och så vidare. Så vi hoppas att vi får er med på trådarna den gången också. Och har ni tips på ämnen ni gärna vill att vi ska plocka fram när det gäller ägarskiften, så välkomna att skicka in, hör av er till oss med tips på sådant. Då önskar vi er allihopa härifrån studion i Jakobstad en riktigt fortsatt trevlig måndagkväll och ha det så bra och tack för att ni var med ikväll. Mm. Ja, tack. Hej då. Hej då.